Tja vloggen och så det. Tja vloggen. Idag ska vi också filma. Det är där man hänger. Det är där man är. Det är där man käkar. Det är där man... Ja. Alltså gud vad dålig jag är. Det är där man... Självstöd här blir lockad. Ja, här är Maja. Du måste göra vlogglåt förra. Tja vloggen. Jag typ hängde igår med Alltså fy vad äckligt Malin. Vänta, filma mig en gång. Ja. Nej, Malin håller. Ska käka Vad håller jag? snart. I kameran när du filmar mig. Och så bara så här, och nu tog ni med kameran. Kolla in. Jag tänker med bröst. Nej, du är fan 5 centimeter. 1 centimeter. Men vi ses vloggen, ha det bra, tja. Tja vloggen. Det är så fint att man inte stänger av när någon säger hejdå. Jag vet. Så gör jag typ jämt. Har du stängt av? Nej.